Min största framgång är att jag har lyckats skapa organisationer där jag lyssnar på mina medarbetare och tar in information från experterna och därifrån sätter en strategisk riktning och får teamet att gå dit, inspirerar teamet att gå dit. Min största lärdom är att experterna är de som verkligen jobbar med de produkter och tjänster man gör. Som chef slash ledare kan du inte vara expert på allting, utan du måste lyssna och du måste våga lyssna på de som verkligen kan. Min största motgång är att man hamnar ju i politiska miljöer. Jag tycker att jag har liksom, eller min styrka har varit att jag skyddat mina team många gånger från mycket politiskt trams. Men ibland måste man låta någonting gå igenom och det känns aldrig bra. Och måste låta kanske teamen göra någonting som man egentligen inte tycker makes sense. Och de gånger där man har låtit teamet implementera någonting som egentligen bara har ett politiskt syfte, då gör det lite ont i hjärtat på tuva pann. Bra.